15 tävlande idag. De är alla vinnare under året. De har fått kvala in till den här tävlingen. Så att det är vinnare i 15 stycken tävlingar vi ska få se. Det är alltså crème de la crème av Freestyle Sverige. Så kära publik, ha en riktigt trevlig stund. Njut av hundar och förare. Vår första tävlande idag är Yvette Malm som har sin vita boxer Madonna med sig. Och är domarna redo så kör vi igång tävlingarna. Välkommen in på plan Yvette.